Och där Kari Arkevo låg bakom ledningsmålet för Häcken. Rasmus Schiller skjuter. Och på returen så kommer Kamara och gör sitt femte mål den här säsongen i Allsvenskan. Byte. Israelsson kommer in. Det dröjde 43 sekunder innan han fick utdelning efter att Abrahamsson varit ute och seglat en aning. Och Israelsson gör sitt nionde mål och kvitterar till 1-1. Ett väldigt lyckat inhopp var det ju för Israelsson och Hammarby. Och Hammarby fick till också ett ledningsmål när man med kvarten kvar kunde forcera in 2-1 också. Så här såg det ut när bollen går till Mats Solheim som borrar upp den bollen upp i ena krysset fram till ledning för Hammarby. Men Häcken kom tillbaka, liksom Hammarby gjorde i matchen, och fick till också en kvittering. Lagkaptenen Mohamed Abubakari trycker dit 2-2 på det här sättet. Och sedan så med bara 3-4 minuter kvar, Alexander Farnerud, vad ska han göra? Jo, han prickar in 3-2-målet på det där sättet fram till seger för Häcken. Men det vanns ju bud på kvittering på slutet också. Rumålet till Sävarsson. Oerhört nära. Abrahamsson tippar bollen via ribban till en hörna. Men Häcken står emot och vinner till slut med 3-2.